Insisto, assisto. Det lät som att han gick ner där. Ja, det var det där sista skottet. Ja, jag hade ju bara 7 sniperskott jag också. Så de tog ju slut, så var jag tvungen att byta till heavy. Med svart skärm. Ja, det är ju bättre att köra heavy med svart skärm, för du går inte att sikta med sniper. Nej. Om det gäller att träffa något. Tre skott som inte träffar med Blackspindeln är sämre än några skott som träffar mig. Snälla säg att jag får hyperskott. Inte ett enda. Det här kommer inte bli någon bra defensrunda. Jo, jag har det. Då måste jag hinna plocka en sån. Ja, men det gör det. Jag rönder en gång till. Vänta lite, vänta lite. Jag ska bara ja. Ja, jag är klar. Kör. Tog ju grisen där nere nu istället. Ja, men jag tog han så fort jag kunde. Det var jag... Ja, jag har den. Gått in. Han skjuter. Jag vågar inte chansa. Det blir just där, det är ju en runda till. Följ här. Römmen av pil. Kör. Vadå, du har mig redan? Vad fan? Awesome. Yes. Har du den rullning? Ja.
Förlåt, jag sa inget. Nej, jag tror en, jag har en. Jag är dead. Jag har den. 80. Ja, det var lite väl tajt där. 80. Har gaten. Mm, han fulade sig lite. Han, jag sköt inte mina bollar så jävla. Det ligger ammo vid hans fot. Men nej, jag vågar inte. Nej, men vad fan, det är en runda till. Så jag hinner också. Jag vill inte fan. Har vi bubblor grejer nu, eller? Ja, jag har bubblor. Ja. Mm. Förändring av tid. Ner med granater vid hans fötter. Om ni har. Det var ganska många där. Då fick jag några stycken. Sista. Det står en äkelark där borta. Nej. Den har dött. Stor. Ja, det är nog det. Okej. Bollen upp där. Ja. Ni vet nu att vi körde, men vänta. Nej. Där kom den. Aha. Men fick man dem med för det? Nej.